morgon mina kära vänner. Fast det är inte riktigt morgon än, för klockan är typ 11. Men jag orkar bara inte gå upp ur sängen. Katterna var så mysiga, de låg hos mig. Jag är så trött, så jag bara, nej, här ska jag ligga. Så jag måste komma ihåg att ta min medicin. Jag är så jävla dålig på att komma ihåg det. Så kommer jag på det så här, 3 timmar senare, bara, ojsan. Jag måste även komma ihåg att den här veckan så måste jag förnya mitt recept. Eftersom jag gick upp så sent så tänkte jag ska göra en liten så här kombination av frukost och lunch. Så det får bli brunch. Så jag tänker att jag ska plocka ut toastmaskinen som står allra längst in. Så det får bli lite toast, tänkte jag. Jag tycker om så här super simpel toast. Med bara smör och lite ost på. Jag håller på och väntar på mitt kaffe. Jag glömde sätta på det innan jag började med mackan. Egentligen, alltså det godaste brödet att göra toast med är ju lingongrova. Alltså, lingongrova, lite smör, några ostskivor, in i sånt toastjärn. Alltså, det är så gott. Alltså anledningen till att jag är så här himla trött är för att jag var uppe väldigt sent igår. Och det var inte på grund av nöje, utan det var faktiskt för att jag hade väldigt mycket jobb att få gjort. Men jag ska fortsätta lite med det idag. Nu är jag så hungrig. Alltså, oh my god, jag måste berätta för er vad som hänt med mitt paket från Shein. Om det är någon som bryr sig om det lika mycket som jag. Paketets resa. Inte från Shein, vad säger jag? Stylewarna. Jag har väntat på det så länge. Och det, alltså så här, jag vet om det när man beställer från Stylewarna. Det tar alldeles lång tid att få sina saker. Det tog liksom mer än en månad innan mitt paket ens blev skickat. Och så blev det skickat och jag bara, jätteglad. Jag kommer får det innan årslutet, förhoppningsvis. Sen i förrgår fick jag ett mail om att det hade blivit något fel. Då hade det blivit något fel med, jag vet inte om de kanske hade råkat skriva någonting fel på paketet eller vad. Men så här, det gick inte att genomföra leveransen. Det har blivit något fel med själva paketet. Och jag antar att det är för att paketet har kommit till Sverige och då har väl Postnord inte så här kunnat lista ut var det ska skickas och sånt. Så jag fick ett mail om det. Att tyvärr, du kommer inte kunna få ditt paket. Men så skrev de, vi kommer packa ett nytt paket så snabbt som möjligt och skicka till dig. Och då vet jag att, ja, det kommer de göra. Selma, nu klättrar Selma på mina ben. Hej, nu har du fastnat. Hur ska du ta dig loss? Hon är bara lite kälen. Men jag vet ju, de kommer att skicka ett nytt paket. Men jag vet också att det kommer att ta jättelång tid. Så det kommer att ta typ en månad innan det skickas. Och sen så tar det typ en månad för det att komma hit. Och sen så var det så här, vissa saker det jag hade beställt, det var slut i lager nu. Så de har inte det mer. Men då, alltså, de skickar bara en återbetalning. Så det är inte så, alltså det är liksom inte dåligt på det sättet. Men det är bara jävligt tråkigt. För, alltså så här, man kanske inte spontant hoppar där och det man har köpt vill man ju ha. Och det var så här, det var toners som var slut. De tonersarna som jag hade beställt. Så nu kommer jag ta någon toner. Aj, Selma. Oj. Gud, hur gick det, Selma? Hur gick det? Ramlade du? Åh, lilla bebisen. Slog du dig? Alltså gud, jag vet inte vad jag pratar om. Men ja, toners, jag kommer inte ha någon. Och det är tråkigt för jag ville ju ha dem, jag hade köpt. Men ja, det är bara så himla tråkigt för nu kommer jag typ så här få vänta till
typ mars innan jag får mina grejer. Så ja, det är min lilla historia om mitt paket som aldrig kommer fram. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta mig tiden idag och ta på lite smink så jag känner mig lite piggare. Julströjan är på. Och nu så ska jag baka. Jag ska göra lusseballar. Alltså det här blir tredje gången jag bakar lussekatter. Jag ska göra en halv sats. Så att det liksom inte blir så många. Jag ska börja med smöret och mjölken här. 50 gram smör. Jag har i saffranet här också. Det har jag lagt mig på TikTok. För då kommer smaken fram med. Nu ska jag checka temperaturen på. Oj. Jag hade den på plattan lite väl länge. För det här var väldigt, väldigt varmt. Den får stå ett tag. En sak som vår torktumlare gör typ hela tiden. Är att den, alltså den går typ så här efter vikt. Så även fast när man startar den att det står att det ska så här, ja men det tar 4 timmar att köra programmet. Så kan den stänga av sig efter, ja, typ 5 minuter eller 20 minuter. Och så tycker den att det som är i torktumlaren är torrt, även fast det liksom är blött. Och det kvittar liksom så här om man stänger av den och försöker igen, då går det bara 5 minuter och så stänger den av sig igen. Så här, grejerna blir inte torra. Och jag hatar när det händer, för alltså vi har inte direkt någon plats till att hänga upp grejer. Särskilt inte nu med den situationen vi har liksom med ateljéer och kläder överallt i kontoret. Och när det är så här kallt så kan jag heller inte hänga ute på balkongen, för det torkar aldrig då. Så då blir det så här, ja, för att typ lägga det så här i soffan och hoppas på att det torkar liksom. Nu har det legat här i 2 dygn och det känns torrt. Men jag gillar inte att göra så här egentligen, för alltså det här är ju liksom rena lakan, och när man lägger ut dem så här i sängen så tycker ju katterna att det är, eller sängen, soffan, så tycker ju katterna att det är det roligaste som någonsin har hänt, så då vill de ju väldigt gärna ligga på det här och leka med det här och springa runt här, och jag gillar inte riktigt när de så här springer runt i helt rena saker, för det här ska jag ju vika och lägga in bland allt det andra rena. Låt oss checka temperaturen nu. Yay! Jag gör ju bara en halv sats. Så jag tänkte jag ska testa att använda elvispen och se om det går att knåda degen med denna, så att jag slipper knåda på hand. Det brukar inte funka. Jag har testat det här innan med elvispen och det brukar inte gå bra. Men jag testar igen. Alltså denna är lite så här
Alltså den är inte så stark. Så den orkar knappt ta sig igenom degen. Okej. Alltså jag känner typ att den här kommer fan gå sönder om jag inte slutar snart. Så det får faktiskt vara allt. Jag ska bara testa och göra ett litet glutentest. Alltså den hade ju behövt kanske, ja, den hade behövt gå lite längre för att den går fortfarande sönder. Men jag vill inte ta sönder elvispen. Så den här ska få jäsa nu i 30 minuter. Om det verkar som att jag är lite på dåligt humör och lite off, så är det för att jag är det. Alltså jag har sån sjuk mensvärk. Ni vet när man så här, man har så ont så att man svettas. Det är jag just nu. Men jag måste få lite redigering och sånt gjort. Så jag passar på nu när bullarna jäser. Tiden är ute. Dags att börja väga upp degen. Alltså jag tycker om att vara, oj vad stor den har blivit. Jag tycker om att vara ganska noga när jag så här, delar upp degen. Så jag gillar att väga alla bitar då, så att alla väger lika mycket. En hel sats skulle bli 35 stycken, så vi tar 35 delar på 2. Det blir 17,5. Ska vi se hur mycket den här väger. 882 delar på 17,5. Så 50,4 ska varje väga. Russin. Jag ska sätta russinet här framme. Och så ska de här få jäsa lite till. Och ni vet vad det är dags för. Det är dags för ännu mer redigering. Jag är inte färdig än. Ringer alarmet igen. Så nu är det dags att pensla och lägga på lite bärsocker. Jag kommer dekorera lite med bärsocker här nere. In i ugnen på 225 grader i 10 minuter. Kolla så fina de blev. Det är dags att testa en liten lusseballe. De känns väldigt fluffiga. Mm, de är bara väldigt fluffiga. Alltså jag älskar lussekatter. Jag vet inte varför jag tycker det är så gott, men jag tycker verkligen det är svingott. Och de här blev så fina och fluffiga. Mm. Inte alls kompakta. Kolla så fin den är. Jag är lite tråkig idag för att jag sitter och redigerar en massa. Men jag har jättemycket jag måste få färdigt. Jag måste. Men jag ska bara klippa lite till och sen så behöver jag faktiskt ta och börja på maten, för vi har ingen kvällsmat.
Vill du ha en balle? Du som balle. Ja. Varsågod. Det här var verkligen plepp. Hej, säger man. Hej. Du bara dissar mig när jag kommer hem. Du kommer inte ens fram till mig. Älskar du mig? Jag behöver bara stå där lite och stämma. Hej, säger man. Alltså alla mina kläder, sen när de har torkat, får jag bara så här, ta av från de här, slänga på golvet. Jag längtar tills vi ska köpa kläder på vagen. Hej då kaoset. Vi fick postat båda breven direkt på ICA, så det är skönt att få det gjort. Och jag ser nu att tvätten är färdig. Jag tar och kammar håret här, för torktumlaren är ju igång i badrummet. Man hör ju liksom ingenting. Jag ska försöka låta håret lufttorka så mycket som möjligt ikväll. Mest för att jag inte orkar göra någonting. Så vi får se hur mycket håret hinner torka innan jag ska sova. Fun fact om mig. Jag är jätte ömhårig. Alltså jag är så uppblåst. Och jag har så ont. Liksom, så är det här. Min mage är dubbelt så stor. Stenhård. Ser ut som jag är i femte månaden typ. Jag ska värma min lilla värmekudde. Said not today, yeah. Jag får öppna två luckor. Så jag glömde öppna igår. Så dubbelt upp. Det var två kulor i denna också. Och en sån här större. Jag ska ta och värma min lilla värmekudde en gång till innan jag går och lägger mig. Men det får vara allt för idag. Ni får ha det så jättebra, så ses vi igen imorgon. Hejdå.